Tjena folket! Det är dags för isolering. Så då har vi ju tänkt att använda 2 sorters isolering. Först börjar vi med Armorflex och sen XPS. Vi ska använda Armorflex för att det är bäst på marknaden. Det blir bra isoleringsvärde helt enkelt med en kombination av de två. Grejen är ju också att använder man Armorflex då behöver man heller inte ljudisolera för att Armorflex är en ljudisolering i sig. Så då sparar man en liten kostnad på ljudisoleringen. Vi kommer ju fortfarande ljudisolera fram i fören och tror jag på julhus. I denna videon så kommer vi bara att isolera taket. För vi är inte helt färdiga med väggarna. Vi har lite svetsjobbet kvar. Innan vi börjar med att isolera så kommer vi tvätta rent taket. För att då fastnar ju Armorflexen mycket bättre. Vi ska väl också försöka få oss att dra el. Sladdarna då som ska vara till spotlightsen, taket, lite sådär. Exakt, det är lite komplicerat med el, men vi börjar med det mest basic. Jag tycker att vi kör igång. Nu har vi tvättat färdigt taket, så nu börjar vi isolera. Alltså man är lite nervös. Alltså, jag kom på precis bästa idén som vi kan tjäna pengar på. Du vet när man är utomlands och ligger i stranden och solar och så ser man folk som kommer och bara mojito, öl, alltså Coca-Cola light, Coca-Cola. Ja men du vet, säljer ju dricka och så. Det kan vi göra när vi är ute och reser. Det är bra extra inkomst ju. Tänk så här. Om inte YouTube funkar. Om vi inte kan tjäna pengar på YouTube. Prenumerera på kanalen. Om vi säljer 20 glas per dag, vilket är inte jättemycket, för typ 80 kronor. Det är en dyr mojito. Men det är ju alkohol. Det är typ. Jaha, okej, 50 då. Ja. Köp 50. Så 20 gånger 50, det är 1000 kronor om dagen. Om vi jobbar 20 dagar i månaden, det är 20 000. Bra idé. Du får sälja mojito på stranden om du vill. Ja, det ska jag göra. Ja. Får jag dricka lite då? Jag kan sola och smakprova så kan du gå och sälja. Ja. Jag ligger på stranden i bikini, jag har kassan och liksom smakprova dina mojitos så kan du gå runt och... Du har växter. Var? Jag tycker typ att det känns nice att isolera eftersom att det börjar bli kallare ute och vi kommer behöva all isolering vi kan få sen på vintern. Det kommer bli, jag tror att det kommer bli riktigt, riktigt kämpigt att vara i bussen i vintern. Winter is coming. Ja, verkligen. Jag tänker så här, för vi ställer in den under tak, vi ska isolera, bakluckan ska på och sen så kör man bara värmefläktar. Ja. Ja. Alltså det kommer, fast hur fort det kommer gå sen. Ja.
Alltså när vi sätter på väggar och tak, då bara lägga golv in med köket. Sen är vi halvfärdiga. Sen i sängen. Men gud vad sjukt. Alltså vi kommer ju vara färdiga innan maj. Alltså, ja kanske, men Shit vad sjukt. vi har också så här små grejer som kommer ta tid, som vi behöver fixa typ. Ja, vi funderar ju på att måla om bussen. Just det. Har vi sagt det tror jag inte. Jag tror typ inte vi har sagt det. Vi vill måla om bussen vinröd. Det kommer vi göra det. Vi har pratat om att anställa någon som kan göra det. Alternativt göra det själva. Jag vill ju göra det själv. Jag menar, vi har ju typ gjort nästan allting själva. Eller hur? Så varför inte måla själva? Alltså kan vi bygga en buss, då kan vi fan måla om liksom. Jag menar kolla fronten, det blir skitbra. Alltså jag tror så här att måla överlag, all målning handlar om grundarbetet. Gör du ett riktigt bra grundarbete, då blir målningen bra. Ja, och att man inte är så bråttom, har inte så bråttom. Ja exakt, och så att det får ta tid och att det får torka ordentligt och att man inte målar för tjockt så att det börjar rinna. Det är nog typ så här, de 3 grejerna verkligen. Jag som gammal hobbykonstnär. Det har ju målat ganska Ja, det mycket. är i mina tider. Eller mina dagar. Hon är en liten konstnär faktiskt. Ja, Det har ju... det vet jag inte. Nu kör vi. Sista risket. Alltså, du är så grym på det här. Det känns som du har gjort det här 100 gånger innan. Ja. Alltså, jag har behövt ta små bitar för jag tycker det är så jobbigt att ta stora bitar. Man kanske ska bli isolerare. Exakt. Alltså, ni som ska bygga buss och behöver isolera, det är bara att kontakta Kajsa. Så ska bli snickare, bygga kök och isolera. Exakt. Alltså, ser ni hur fint det här blev? Jag är fan ändå imponerad av oss. Alltså, vi har aldrig gjort det här innan. Alltså, det säger vi om allt. Men, Nej, men jag är lite så här förvånad över hur bra det har gått. ja, det är det jag menar. För jag tycker allting har gått åt helvete innan. Det här är första grejen som går bra. Första gången vi har medvind. Ja, Eller medvind. kul. Ja, det är roligt. Jag är också lite förvånad över hur snabbt det har gått. Snabbt har det inte gått. Nej men alltså det känns ju som att det har Ja. gått. Shit, vilken skillnad det är liksom i värme redan. Ali gick in, han ska laga lite mat. Klockan är 7. Problemet är att man får så jäkla ont i nacken. Jag kommer ihåg när jag stod och högg hela det här taket. Det satt massa skit på balkarna här. Massa trärester från det gamla taket. Alltså det var så jobbigt. Jag höll på med det i 2 dagar och stå upp så och hugga. Men det är också väldigt så här roligt att tänka tillbaka på att man gjorde det. För det känns som att så här, det känns nästan som ett annat liv. För att det var så länge sedan känns det som. Jag tror typ det var i somras. Jag kan länka den videon här uppe i hörnet. Alltså det var så länge sedan känns det som. Och det känns som att så här, nästan man har levt olika liv med den här bussen. Det känns som att allting har gått så sakta. Men samtidigt känns det som att det har gått så himla snabbt. Det är ju det som är det roliga sen när bussen är färdig. Att man liksom så här kan, jag kommer ihåg när jag gjorde det här, när jag stod hög. Eller kommer du ihåg när vi sprutmålade den där bussen och den här sprutmaskinen bara gick sönder och bara droppade överallt. Eller när vi satt i takluckan och typ vi hade för lite Sikaflex. Eller alltså så här, det kommer ju bli minnen för mig och Ali som vi kan liksom tänka tillbaka på. Det handlar inte bara om att bygga en buss, det är ju också samtidigt vår relation. Vi får se andra sidor av varandra som vi kanske inte sett. Alltså att ta sig an ett projekt tillsammans som ett par kan ju verkligen vara en utmaning. Men det är också så här en grej, man lär känna varandra och se andra sidor hos varandra som man kanske inte sett förut.
Ali har ju vuxit något ofantligt mycket i mina ögon. Att se honom liksom hålla på med den här slipmaskinen och bryta upp golvet. Alltså för mig är det helt fantastiskt. Han växer ju i mina ögon. Det är också en övning i att kommunicera med varandra. Man kanske har olika viljor och vem ska få sin vilja fram och kompromissa. Så det här är verkligen någonting som utvecklar en relation och som bygger en relation också. Och det är så fint. Nej, men det är bara så fantastiskt. Och jag är så tacksam återigen att vi får göra det här. Jag är jättetacksam för det. Jag hann färdigt att isolera halva fören. Men alltså det är så kallt om fingrarna så att jag måste verkligen avsluta nu. Alla ringde precis och sa att maten är färdig så jag ska gå in och tända en liten brasa och vi ska dricka lite rödvin tror jag. Så det ska bli mysigt. Alltså gud, ser ni hur mörkt det är? Det här är verkligen landet. Det är liksom helt kolsvart. Alltså det är så sjukt. Ja. Så. God morgon! Dags att tömma vårt släp som har stått här 2 dagar. Vi tog lite sovmorgon idag. Jag tror vi steg upp i typ 9 kanske. Och solen skiner. Alltså det är så skönt. Det är såna härliga höstdagar nu. Det är helt fantastiskt. Vi är så bortskämda med solen i år. Det är så nice. Men nu ska vi tömma släp. Shit, första kaoset. Wow, men kolla! Nu är hela bussens tak isolerat med Armaflex. Vi ska ju också sätta XPS, men vi kommer nog inte hinna det den här veckan. Vi ska också dra elen och måste avsluta lite tidigare idag för att Ali ska jobba och sådär. Men jag tänker vi har lite bitar Armaflex kvar. Så jag tänker jag sätter det på de väggarna som är närmast fören. Våra julhus ska ju fortfarande svetsas. Det är därför vi inte isolerar väggarna. Men jag tänker om jag isolerar de 2 väggarna som är längst fram av det Armaflexen som har blivit över liksom. Så kan man ju liksom hålla för svetslopporna så att inte det når så att med brandrisken och sådär. Det är så sjukt att vi isolerar. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det här, men det är verkligen en sån här...
delmålsgrej och jag får typ rysningar. Alltså det är så sjukt. Vi kan sätta tak om typ 2 veckor. Tak! Hallå! Det är helt sjukt. Då kommer det här börja se ut som ett hem. Helt sjukt. Alltså Lucy, hon är så speciell. Man får liksom typ jaga henne om man ska chilla. Vi är inte experter på det här med elen, men vi kommer ju dela med oss hur vi kommer göra. Så då är det ju dags att dra sladden till spotlighten som vi kommer ha. Och innan det så måste vi markera ut vart spotlighten ska vara. Vi ska även ha en liten fläkt i badrummet. Vi måste även markera ut var knapparna ska sitta. Så det är lite att planera, det är viktigt att det blir rätt. Vi ska sätta en spotlight här och en spotlight här. Så då 2 stycken över sängen. Ja, men hur långt ut går sängen nu igen? Det går ju ungefär till ljudhusen. Vår köket 5 meter. Hur långt är köket? 3 meter. 3. Ja, jag tänkte väl jag blev lite rädd. Jag tänkte 5. Okej, 3 då. Ja, men det blir bra. Så hit då. Och då har vi ju sagt att vi vill ha 2 lampor här. På väggen. Ja. Vill vi ha spottar i hela taket? För badrummet kommer ju komma hit. Kanske bara ska sätta det i köket här. Och så här har vi ingenting. För att vi kommer ändå typ tända ljus på matbordet. Och sen kommer ju... Du har ju liksom badrummet där. Och sen så har vi en i hallen. Men gud, alltså det här är så svårt att typ tänka på. Man liksom, hur fan vet man det? Man sätter ju liksom lampor efter man har byggt. Det känns jobbigt att liksom designa för det nu. Mm. Alltså det jag tror kan vara bra att vi tar ett papper och så ritar vi och så ser vi hur det ser ut. Då är ju sängen här. Här? Mm. Då har vi en spotlight där, en spotlight där. Jag har ju önskat också att vi kunde ha en på väggen. Alltså huvudet där. Ja, precis. Mm. Så huvudet där då kan man ju ha en liten nattdukslampa där. I hörnet så sover vi här i kuddarna. Så kan man liksom läsa lite på kvällen och så. Precis. Ja. Då tänker jag att spotlighten blir väldigt ljust och en lampa där om man vill läsa. Så då klarar vi oss. Vill du sätta lampan i hallen? Jag tänker här någonstans. Ja. Alltså jag tycker ju att alla ska ha varsin knapp. Så ovanför sängen, spottan ovanför sängen ska ha en knapp. De ovanför köket ska ha en knapp och den i hallen ska ha en knapp. Och badrummet ska ha en knapp. Det tycker jag också. Ja. Då har vi en knapp till spotlight över sängen. För de ska ju sitta på båda. Och så har vi en knapp till alla 3 lampor över köket. Exakt. Och så har vi en knapp till hallen. Och köket. Där borta. Och köket. Ja. Men annars måste du gå hit för att tända köket. Det känns också lite jobbigt. Men du löser det. Ja. Du är elektriker nu. Det är jag fan inte alltså. Ni som kollar på den här videon. Vi har ingen erfarenheter av det här. Så vi är lika nybörjare som er. Vi delar bara med oss hur vi gör. Men vi löser det. Men det kommer bli bra. Det vet vi. Då är det dags att dra sladdarna till spotlighten, takfläkten och takfläkten till toaletten. Vi måste göra det lite snyggt så vi måste ju borra lite så vi kan ju stoppa under de här sladdarna och koppla dem. Så, nu är jag precis färdig med sladden till takfläkten som ni ser. Det blir ganska snyggt faktiskt. Vi har använt den här sladden. Vi utnyttjade de här hålen för att dra igenom sladden. Och här tänker jag någonstans ska vi ha elsystemet. Vi är ingen experter på el, det är lite komplicerat. Men sladden
klarar vi nog. Shit, vad sjukt att du drar el. Du är så jävla grym också. Kolla vad duktig han är. Vår Amorflex är slut nu, så jag håller på att använda de sista delarna till lappa lite så. Vi köpte ju faktiskt bara 2 rullar. För det kommer ju fortfarande dröja lite tills vi kan isolera väggarna och så jag tänkte att vi lite väl kunde köpa det lite senare. Ali ska jobba ikväll, så han kommer åka hem ganska snart. Så jag tänker jag ska fortsätta med köket då, för vi kan inte isolera mer och jag vill inte ge mig på att dra elen. Det där känns, eller dra sladdarna, det där känns verkligen som... Jag har bra koll på mycket i det här bygget, men elen och sladdarna och det är verkligen någonting som jag har dragit mig för och som jag tycker känns väldigt typ utmanande. Så att, men Ali har koll på det, så han får sköta det. Jag tror det blir skitbra. Jag tänker att jag ska fortsätta med våra köksluckor. De är ju helt färdigbetsade, men vi behöver lacka dem också. Det är någonting som jag ska göra idag. Jag hade gärna velat typ tvätta bilen, så att vi får se hur mycket jag hinner idag. Men det hade varit nice. Men nu är det dags för lunch. Vad blir det för gott? Lite fattigt, ägg och ris. Va? Det är ju skitnice. Med lite kvarg. Det är ju nyttigt och bra i alla fall. Jag och Ali håller på att deffa lite nu, så vi har gått in i en deff-period. Det är december som börjar sen, eller? Yes, till december. Yes. Ska vi lite... Det är lock-in mode. Det ska bli kul. Jag har varit och hämtat lite kaffe. Tänkte jag skulle ge mig på att fortsätta lacka de här. Så de blir färdiga någon gång. Men jag har hållit på med vårt kök ganska länge nu. Men detta har verkligen varit ett sånt projekt som har fått göras vid sidan av. För att när vi typ inte har haft något att göra. Eller så prioriteringen är liksom att det ska bli färdigt i bussen först. Alltså liksom svetsningen och förberedelsen inför det och sådär. Min bror har kommit hem nu från Italien. De var ju där med husbil i 3 veckor, han och hans tjej. Så jävla roligt. Men det är bra för oss i alla fall att de har kommit hem, för då kanske han kan fortsätta på julhusen snart. Men det är faktiskt ganska mycket kvar. Jag pratade med min bror häromdagen. Eftersom att man inte kan göra alla bitar med en gång, utan först måste man göra några bitar, sen ska det svetsas fast och sen kan man liksom göra några andra bitar, för att man måste mäta utifrån de bitarna som redan sitter. Jag tänkte liksom att men det där går snabbt och det är bara att sätta dit och de är snart färdiga och det är mycket kvar tyvärr. Det kommer ju bli färdigt någon gång. Ali har ju åkt hem nu, han skulle ju jobba i natt så han fick åka lite tidigare medan jag fortsätter. Det ska bli så skönt när vi har flyttat hit. Så tydligen så måste lacken torka över natten innan man kan måla lager nummer 2. Man vill ju bara göra allting med en gång. Jag höll på att doppa i kaffet. De här luckorna blev så mycket bättre än vad jag hade förväntat mig att de skulle bli. Jag är helt kär i den här färgen. Nästa vecka ska jag och alla åka till Stockholm faktiskt. Vi ska gå på konsert och träffa min bästa kompis. Vi ska shoppa lite second hand på vår favoritbutik Humana.
Vi ska bo på hotell och käka hotellfrukost. Det ska bli så nice. Lite kvalitetstid. Det är så viktigt att fortsätta dejta varandra även fast man har varit tillsammans länge. Nej, men det är ett tips för alla där ute. Fortsätt dejta varandra. Bara för att man liksom har blivit tillsammans så betyder inte det att man är färdig. Man betyder så fortsätta liksom vara nyfikna på varandra. Egentligen lär man ju aldrig känna en människa helt fullt ut. Men alltså att man fortsätter vara nyfikna på varandra. Det är så viktigt. Nej, men så det ska bli mysigt med Stockholm. Komma iväg lite och speciellt bo på hotell. Det är så mysigt. Vilken lyx. Har ni några tips på restauranger i Stockholm förresten? Jag aldrig skulle gärna vilja gå ut och käka. Skriv gärna i kommentarerna om ni har några tips. Jag vet att det är några stockholmare som är här i alla fall och tittar. Jag äter ju inte kött så gärna inga sådana här jätteköttiga restauranger där det ändå finns liksom vegetariska alternativ och sådär. Men skriv gärna i kommentarerna. Lite svårt att lacka så man måste liksom kolla så att man har fått alla ställen. Vet inte om vi berättade det, men SVT var ju här i veckan. Vi berättade det på communityt på YouTube i alla fall. Vi brukar posta där om ni liksom lite vad som händer med bygget och vad vi sysslar med och sådär. Så att vill ni ha lite mer insyn så gå in på communityt, men det finns ju också på Instagram och sådär. Om ni vill följa liksom mer vår vardag utanför bussbyggande. Men i alla fall, SVT var ju här. Då är det Smålandsnytt. Det är de lokala nyheterna. Så det kommer nog komma ut ett reportage nästa vecka. Jag vet inte exakt vilken dag. Men hon var så gullig, hon som intervjuade oss. Nej, men det ska bli kul. Så det får ni inte glömma att titta på. Att det här är det sista jag gör den här veckan. Så glöm inte att prenumerera och likea den här videon så ses vi nästa vecka. Hejdå!